Ja, då var det dags för måndagen den 12, vad säger jag, tisdagen den 12 juli 2005. Klockan är 17.34 här nu då när jag är på väg ut till Rotsbystuga här och ska kolla på en grej. På en auktion som ska bli sen här då. Vad fint det är med bergen där borta där. Väldigt fint. Det är väldigt trevligt att man ser. Så där, nu ska jag tocka vidare. Vad är det bäst? Det är otroligt fint här. Där och Rotsbystuga där och han som jag trodde var där var inte där. De så spelade in den här bäcken här till nu då. Så jättefint här. Ha det bäst. Det var ett väldigt fint ställe här med lite blandade blommor och så. De här lupinerna var lite extra där för de var ljusblå och lila där liksom. Väldigt roligt. Och så de här gula blommorna här tyckte jag var fina. De här gula där var jättefina där. Oj, kolla där. Och så några fina blommor med lila där. Häng. Lite ovanliga där, de har inte jag sett förut om det här. Det var verkligen en blandad fin typ en blomma här där. Och sådana där också där. Det ser väldigt mycket olika sorts blommor där. Väldigt fint det var här. I
Idag har jag turen så kommer vi i en annan bäck idag som jag spelar in. Med ett annat sorts spålande ljud, en större bäck. Ja, jag ska ta och åka vidare lite till. Ha det bra. Jag har de här duktiga tagit igen alla höbalarna här nu. Som man gjorde även nyss. Igår och förrgår då så där vi. Som är borta loppo. Det verkar som att det håller på att bli lite mula på lite grann. Solen är på lite så här bakom molnen där. Där bort spelar man fotboll. Det kan vara någon match där. Det är väldigt trevligt. Men det verkar bli för väder måndag så. Det luktar gott här vid åken här liksom, där vid den här. Från gräset och så. Sen har man en massa humlor här i gräset mitt emot. Plötsligt går det som man blir. Ah, vad snällt. Det kommer en farbar som jag känner igen. Och frågan om jag har fått åt en vajsing på moppen och sådär. Men det hade jag inte, så det var ju jättesnällt av honom att stanna förbi och fråga och sådär. Jag är jättesnällt. Jag tackar han för. Hej, hej. Lite kortare här för att. Det är där lite. Vad skönt väder ute det. Det är ett varmt ute fast det är. Man ser här på mätaren och så syns det att det. Passa på att tanka innan också. Då, så. Skönt att fläkta här i träden här. Som så skönt här. Sista skönt i löven. Vidare lite. Ha det bäst. Vilka coola moln det var på himlen där borta liksom där. Lite ovanliga om det tycker jag. Det verkar som att det ska bli lite mulet här snart. Solen är lite i moln där. Ja. Jag såg någonting coolt idag faktiskt som inte jag sett förut. Ett släp som bara står här helt skilt från lastbilen och lyser så här faktiskt. Det var en nyhet. Det har jag aldrig sett förut. Men det ska man väl få se det också då.
Så att det är roligt att se det släpps och stå sådär och lyser. Strandet här borta vid Östings kompani, eller Östings grill heter det, vid tiden till ändå. Ja, jag har gjort plankstekar förut en gång. Det var trevligt och så var det lite varje. Jag ska ta och åka vidare lite grann. Sen åt detta hållet så lyser det sådär, såg jag nu. Vita lampor här på den sidan så här. Ett gäng lampor på dem där. Blissen. Jag ska bara tanka det innan, det var skönt att ha lite extra i tanken. Temperaturen är skön ute, det är lite mulet nu och sådär. Jag har inte kommit ut lite, jag var in på Ica lite grann och träffa lite där, några stycken och så, så att sen skulle de få vidare så får jag också iväg och så, så att passa på att åka lite mer nu innan det blir kvällen och sådär. Här håller man också på med såna här höbalar, ser jag. Uppe där. Det är väl en sån dag idag som man håller på med det också då. Det är som att få lasta upp dem på den där vagnen där. Ja. Kommer inte komma ut en liten extra tur så här. Det kan vara turen att hitta lite extra pant, men inte så dumt. Hej hej.
Och då var alla höbalan uppe. Åker man iväg med dem och ska väl antagligen lasta in dem i någon ladugård. Då går lasset iväg till nästa destination. Höbollarna väg, det verkar vara ja, 8 stycken höbollar var det på det lasset. Jag såg när jag kom på bron och åkte där, så låg det lite halmstrån där liksom. Jag tänkte att och då var det tydligen härifrån som kan någon kanske komma till den. Skönt ljud med de här motorcyklarna, så att jag... De här plåtsläpparna kan leka ganska bra. Jag minns en vinter när jag var... så efter Dalgatan och var så julskyltning, så var i vägen så alldeles isig och guppig så där liksom. Så kom den där bilen med sån där släp, och så precis just där vi var då så kom det där släpet och hoppade på de där isgrejerna på vägen här liksom. Så det lät precis som världens åskväder precis just den sekunden precis där vi stod som vi gör. Jag tror att det kan bara vara jag som står där, så jag höll på nästan att hoppa med mig själv nästan. Vilket ljud, det var precis som en riktig åskknall. Ja, då var det nog tomt på höbal för den här gången. För år kanske. Jag vet inte om det... Det lär inte vara 2 gånger som man skördar kanske. Jag vet inte. Det är väl nog om det blir en gång. Nu är klockan 20:58 här, tisdag 12 juli. Ladusvalarna flyger i luften.
Det sa hon. Ha det bäst.